Den brukar jag faktiskt glömma. Vilket? Du kan ta det, det hållet. Kört någonting hemma sen sist. Jo, för fan har jag inte med Dodge hemma. Mm. Det var skönt. Oh. Det gick bra. Det är bäst. Ja, jag har ju kört så här. Glöm inte bort att kolla i spegeln. Till frågan du ska ställa. Du ska tillbaka till Tannefors sen. Måste man göra.
måste man göra lite mycket då. Ja. Om man skulle speta ner någon, vad gör man då? Kör vidare. Nej, man ska stanna. Vill man ersätta? Stanna och ersätta, eller åtminstone erbjuda ersättning. Det gör ju ingen som ska ställa. Du tar högen. Tar du in i spegeln och höger spegeln först. Ja. Sen fortsätter du när du är nära vägen, gasar upp till 50 och sen gör jag så här och då tvärnitar du med broms och koppling. Koppling också? Ja, först broms och sen koppling. Okay. Nu kan du köra på. Jag ser att hinner upp till 50. Jag ser härifrån. Håller lite mer till höger, skriv inte slag på cykeln. Inte över 50, inte över 50, du gör det. Ja, 50, vad är det? Ja. Och där är det mer. Där är hastighetsmätaren. Det är ingen bra jänkare. Tittar du på den andra, va? Ja. Ja. Okay. Vi kör och vänder. Ja. Kör rakt fram. Och något, vi gjorde en vändning i en T-korsning förra gången. Ja. Fortsätt rakt fram, för där framme har du en T-korsning så vänder du på samma sätt som förra gången. Nu vänder jag på den nya cykelvägen. Nej, där nere. Ja, men när jag vände på den där cykelvägen. Kommer inte ihåg vart det var. Nej, men du, vi gjorde bara en saxvändning förra gången. Gör så här. Stanna till på kanten. Jag fick vara mat vi hann med den andra. Så här nere ser du att vägen ser ut som ett litet T. Ja. Och då svänger du till vänster och stannar rätt så snart. Ungefär i höjd med den skylten med ögat på. Mm. Och sen backar du rakt och sen åker vi upp igen. Kör väldigt försiktigt. Ska jag inte kolla efter den här bilen eller någonting? Jo. Fast bara bakom. Nej, lite grann som du gjorde nyss. Titta sådär. Håll dig nära kanten. Det här räcker. Där kan man stanna. Nu ser vi lätt kommer vidare sen. Tillbaka. Kolla över axeln och ge tecken innan du startar. Svänger vänster, ser du. Och då ska han lämna företräde åt oss. Jag kör. Ska lägga ut igen. Nej, du tar tvåan. Och så kör du upp till 40 någonstans. Och sen tar du trean. Vi kom över 50 i alla fall, 54 någonstans. Mm. Så hur många meter bromssträcka tror du vi fick? Eller stoppsträcka? Ja, det syns ju inte då. Jo, ja, det kan du göra sen när jag visar vart jag slår i handen.
Hur många meter tror du? Det är 50. Ja. Och nu var det ju lite beredd på i alla fall att det skulle bromsa snart. 10 meter bort. Mm. Kolla där borta. Ser du att en buske på vänster sida? Ja, det är så kort. Nej. Framför busken, innan den, så är det träd. Där slår jag i handen. Mm. Så det kan vara en 12 meter något sånt. Något minst. Lite drygt. Och det duger. Mm. Det gör det. Om den kan bli 12,5 meter framför sig duger. Ja, visst gör det. Men du bromsar bra för att bromsa så hårt. Och det är meningen. Och ABS-bromsarna kopplade sig också. Du kan få bromssträckan ännu kortare. Och det är om du sitter bromsberedd. Och då ska jag säga åt dig nästa gång att sitt bromsberedd. Och då så sitter du så här med fötterna. Så. Foten över bromsen och den andra foten över kopplingen. Så du släpper gasen. Så sitter du beredd så här. Då minskar ju bilen. Ska jag upp i 60 typ då? Så. Nej, kör i 50. Ja, okej. Okay. Utan det är bara för att man ska förstå att vitsen med att sitta bromsberedd är dels minskar du farten plus att du har så kort sträcka och gå till pedalerna. Mm. Så då får du en kortare sträcka. Så vi ska vända här nere på parkeringen och åka tillbaka åt det hållet. Så ska vi göra ett par bromsningar till. Samma en gång. Och så får du titta i speglarna och över axeln och ge tecken innan du startar igång. Så det sista du gör är att visa tecken. Titta ordentligt först. Mm. Och där. Och sen gör du tecken och åker. Fan vad bromsar du åt. Jag ska in där va? Ja, just det. Bilen, jag vet inte om det är en PH, ja. Och då räknar du till tredje luckan fram från den tomma som du ska backa in i. Räknar du tredje luckan dit fram åker då. Så jag ska in. Du ska in bredvid den här röda. Då räknar du första är PH, andra är den här BMW:n och tredje är Forden. Då åker du fram till mitten på Forden med det här avståndet som du har nu i sidled. Så när du sitter mitt för nummerplåten. Det blir lagom. Sen kan du lägga i backen och så ska vi backa in bredvid person. Så då får du börja vrida på ratten direkt. Ja. Och sen krypköra samtidigt. Så ta alltid händerna utanpå ratten när du ska ratta nyckeln. Så krypkör du lugnt. Och sen rattar du hela tiden. Du får bara få rätta. Ja, ta lite till. 20 cm till. Den har jag. Jag är rätt nöjd. Så alltså från den tomma luckan och sen tredje luckan fram. Mm. Så har du ett bra utgångsläge. För då direkt om du börjar rätta så hamnar du så här i rätt läge. Oavsett hur långt bil fan är. Ja, det har faktiskt funkat med alla bilar jag har kört. Har gjort. Även buss och förut. Nej. Men annars så har du funkat med alla bilar. Då kör vi tillbaka.
Och just att det backar så här långsamt som det gjorde med. Ska man alltid göra. Det var bra. Ja, det är inte så tryggt att ge på igen. Nej, det är ju inte det. Då hinner man ju inte kolla runt bilen. Jag tycker eller. Det var riktigt. Jag har en som brukar. Behöver jag blinka eller så? Ja, det är bra om du gör det. Det är snön som huggit av lite. Sen var det nog lite för snål på grundgasen. Mm. Placera bilen här framme nu. Tänk på att ställa den långt till höger. Eftersom det är så smalt här så att alla får plats. Sen försöker du få upp bilen i 50 och jag säger åt dig att sitta bromsberedd. Så får du vänta med att bromsa tills jag smäller i handen. Ner i golvet. Så accelerationen kan bli bättre och kopplingen måste vara nere när du bromsar. Mm. Så jävla dåligt på avståndet, typ jag hinner upp i sådana stycken. Mm. Det vill ha med banan att göra sen. Då är det grund. Vi kör rakt fram. Ja, det kan vi göra. Men gör så här att du tar grundgas och dragläge först innan du kollar i speglarna och över axeln. Så att du är klar med allting här inne i bilen. Så ta grundgas nu. Ja just det, jag kör det i första gången. Och sen stannar du med foten där. Och du står helt stilla. Och då kollar du så först i innerspegel, vänster spegel, över axeln. Och vänder om. Leta efter cyklar där borta. Och sen ser du att du kommer iväg nästan i samma sekund. Och det är jätteviktigt att göra det. Så man inte står kvar i 4 sekunder och blinkar och sen rör sig. Då tror de att man har glömt den. Exakt. Bra uppsikt och bra att du backar så här långsamt. Tar du grundgas, dragläge. Och sen står du still och tittar i speglar och alla vinkel. Bra. Kör vi rakt fram och sen gör vi den här bromsningen igen.
Är det inte vad det var? Så där, ja, just det. Bromsbredd kom. Ja, ska jag stoppa mig? Nej, du får stanna. Ja. Ifall att han inte vet att det är höger regeln. Ja. Ja, men jag stannar så. Ska se. Ja. Nej. Ja, så. Nu undrar jag hemma. Ja, precis. Men du får alltid, måste alltid stanna upp och titta hur de beter sig. Och sen kan du köra. När du ser att han väl... Då kör vi. När du ser att han väl har saktat in. Kan jag åka den på? Ettan har du. Så att du ska inte vifta fram någon sådär. Utan du måste stanna och ha ögonkontakt. Och sen är det du som kör. Uh-huh. Men det ska vi träna på framöver. Tycker jag inte blir så jävla velande. Ja, men det är så att du måste alltid kolla och vara garanterad att den bilen ska stanna innan du far ut. Uh-huh. Och sen när han stannar så vill ju han att du kör. Det var därför han var så ilsken nu. Då tar du tre. Båda händerna ordentligt på ratten. Sitt bromsbredd nu. Visst. Ska vi kolla? Ser du vilken stor skillnad det har varit? Du skulle. Ja. Det här var ju hälften. Ja, det var bra. Stor skillnad. Då kör vi. Igen. Jag fram. Ettan. Nu måste jag fundera här snabbt. Nej, kör rakt och sen höger då. Bort är vägningsblick. Du måste titta och blinka och göra allting ordentligt först. Håll axeln. Bromsa ner och gå ner på ettan. Ja, just det. Kopplingen är. Så kör vi iväg direkt. Grundgas och lugnt med kopplingen upp. Lägg dig i höger, kör högt. Höger nu? Ja. Mm. Kopplingen är jätteviktig som du märker. Det går inte att varken växla eller bromsa utan koppling. Du kör första höger sen. Du kör igenom, rakt fram och sen första höger. Jag låter verkligen lite för allt om jag kör faktiskt. Jag ska försöka lägga om det. Det är att du så gärna vill iväg märker jag. Men det är kopplingen som ska upp istället för mer gas. Och sen höger. Ja. Det känns som att det kommer dra då. Det vill jag inte göra det. Sen är det vi som har hindren på vår sida, så det är alltså vi som ska stanna nu. Det här blir lite osmidigt. Jag kör så här, egentligen har vi från och in mellan nästa, men nu kommer någon förbi där ändå. Så blir du in dit, så backar du nu. Tillbaks nästa. Får lägga ettan och göra det klar. Jo, du märkte att den där vinkeln vi stod i, då gjorde det fortfarande att vi stod i vägen. Och då kör man förbi istället och så tar man nästa plats. Då kan vi köra. Speed. Grundgås, dra väg. Kolla över axeln i tecken, du måste alltid komma ihåg det. Sen åker du in mellan de här bilarna. Släpper förbi den vita. Släng in direkt. Du måste ju ha en marginal sen själv också för att kunna köra förbi den där vita. Så att du stannar här. Sen nu medan bilen passerar, ta grundgas och dragläge. För då när han direkt åker förbi, då kollar du över axeln och ger tecken att han åker vi direkt. Vi fortsätter rakt, ja.
stanna framför Volvon ordentligt så att vi inte kör nästa trafik. In ordentligt där. De gasade på lite. Ska vi backa runt hörnet med den här häcken, ser du? Backa runt det hörnet och sen åker vi tillbaks. Här ser du tidigast. Och så ska du backa alltså runt det här hörnet. Inget tecken när du backar. Utan du backar runt det här hörnet. Och försöker hålla det så nära kanten du kan. Och försöker ha så bra uppsikt som möjligt. Vändning är ju smidig att göra med att man backar runt ett hörn och sen fortsätter man rakt bara. Då kan vi göra det. Fortsätta köra rakt. Men ett tips är att när man väl har kommit runt hörnet och hamnar i den här positionen som det är fast där framme då. Precis när du har svängt förbi. Stanna då för att hinna rätta upp hjulen så att du inte rättar upp hjulen samtidigt som du backar. Och då är risken att man inte hinner med och så hamnar man där uppe i alla fall. Så stanna till när bilen är rak, rätta upp hjulen och sen kan du fortsätta häråt. Det är lättare då. Då kan vi köra. Ska jag ge tecken och sånt där också? Ja. Lunggas, dragläge. Sen kan det komma något från höger här nu. Så då vi fortsätter framåt. Det är en liten skåla här. Du får tända när du går från den. Ja, fy vad hemskt. Jag vill inte ha den. Ja, nu. Nej, det vill inte. Sitter du och betalar skatt för? Vägen? Eka heter de inte. Höger. Speglarna först. Sorry. Då får du sänka ner farten. Gå ner på ettan direkt. Så kanske vi kan åka med en gång då. Ifall det är klart här ute. Nej. Ta grundgas dragläge nu direkt. Så åker vi efter Volvo. Där ja. Smidigt om man förbereder sig direkt när man ser den här luckan. Så att man inte väntar på att luckan åker förbi. Eller på scenen. Ta båda händerna på ratten. Du kan sänka högerhanden tycker jag lite. Nu har vi en bil bakom oss. Så tar du trean.
så kommer du upp lite mer i fart och inte getar upp den här stackaren bakom. För risken med om man kör för sakta är att de bakom gärna vill köra om då helt plötsligt, fast de kanske inte kan egentligen. Ja, nu vad ska jag? Vi hänger med vägen bort. Får gasa på lite till. Ja, så fan vad det var. Så tittar du långt fram hur vägen ser ut. Sen borta vid trafikljusen, där borta tar du vänster. Så innerspegel och vänster spegel och tecken till vänster. Sen tar du det där köpet längst in. Fyran utan den där, trean utan att han börjar och... Nej, du kan ligga kvar på fyran. Ja. Bra. Då ska du bort höger där borta. Är ju tecken någon gång? Ja, kan du göra. Kan. Trean i svängen blir bra i alla fall. Ta den nu, så har du det klart. Då ska du inte kolla på växelspaken som du gör. Nej. Då kopplingen. Ska sitta hem med... Och för den skull så, jag tänkte vi skulle öva på det, repetera det ordentligt nästa gång. Växla en massa upp och ner hela tiden så att du blir av med det här vanan att titta. Det är inte annat jag fiskar på. Någon som kör om? Någon som kör om. Jo, han hade lite marginal. Då har du ingen regel, han, bara han kommer förbi. Så. Nej, han ska ju inte störas. Han hade ju tur att inte vara längre fram. Nu ska du byta köpet till vänster köpet. Så kolla i alla speglar. Kolla i vänster axel i tecken. Och sen ökar du gasen lite grann. Så vänster om. Matande rätan åka först. Ja. Så då åker du lite grann i en vinkel så där in till vänster. Nära kanten igen.
Ja, men du har kopplingen till båten upp i alla fall. Ja, det ja. Då ska vi se. Vi parkerar då. Till vänster om V40. Ja. Så jag kan ta ett lugn. Gå in på ettan. Stanna till här. Så tittar du runt bilen. Så styr du upp mer så du kan köra rakt in. Mm. Sen när du står där, då ger du höger tecken också så folk vet att du ska ta den här. Så kryp kör den nu. Ner med kopplingen. Kör lite lugnt. Jag tror motorn då. Nej, det gjorde den inte. Du kryp kör så bra. Fortsätt lite till. Tysta saker, jag tycker inte det. Ska vara V8, den ser för gasar ut så det bara mullrar in. Där blir det bra. Så lägger du ur växeln, drar åt handbroms.